I am in Lofoten, Norway, one of the most beautiful places in the world, I have been told. I am here to give a lecture about how to grow vegetables in cold climate, winter gardening. Before we start, I get to meet Trine Edvardsen in her garden just below this giant mountain. It's nearly lunchtime and the sun has not yet reached above the top of the mountain. Nu är vi på en fantastiskt vacker plats som heter Patvika I Lofoten. Under Ramting, så det heter fjället här. Väldigt fint. Och I min hage, där jag har lite grönsaker. Vad har du för någonting I din trädgård? Jag har jordbär, lite kål. Jag har satsat så väldigt hårt på kål för att jag upplevde att den blir spist upp av kålflue. Och det är lite kändeligt. Men jag har lite. Jag har gulrot, pastinak. Jag har prövat mig på fenikel I år, men det blev inte så väldigt lyckat. Det blev så ting. men jag har prövat. I fjol så fick jag ganska bra planta. Väldigt artig. Och så har jag en del salat, mangold, spinat. Ganska mycket spinat. Mm. Och I drivhuset bakar så har jag tomat och agurk. Ja. Vilken är den grönsak som är lättast att odla här I din trädgård? Den lättaste? Gullrota kanske, ja. Och salaten. De två upplever jag att det är det lättaste. Ja. Mm. Men du nämner väldigt många grönsaker. Ja, på en väldigt liten plats. så det blir inte så många plantor kvar. Det gör det inte. Så jag har faktiskt tänkt lite att för att få lite volym på de olika grönsakerna så må jag kanske satsa på lite. Färre grönsaker och så ha mer av de olika sorterna. Ja. Jag tänkte att det låter så fantastiskt för att du mm. också odlar på en plats som där man kanske tänker att det inte finns så stora möjligheter. Ja. Det är kallt här och mörkt under en stor del av, mm. av säsongen. Hur påverkar det din odling? Det kan, alltså, vi har upplevt att det har varit så mycket norravind att det bara fryst ihjäl. Ja. så det kan ske. Vi må bare prøve igjen, ja, hvis at det noe som ikke lykkes, så står vi på nytt og så ser vi hva som skjer. The harvest season is short here. The climate is tough, sometimes with cold hard winds from the north, even in summer. Trine starts to harvest in June, from plants sown earlier in spring. Mars, april cirka, da begynner vi med tomaten og agurken. Och de grönsakerna som tar längst tid. Sellerirota för exempel, den har vi också sått tidlig, men inte tidlig nog. Så den har heller inte kommit sig så väl. Och när skulle du säga att din skördesäsong är slut? Ja, september kanske. Ja, då har det som regel inte varit så mycket mer. Bortsett från pastinacken då, som kan stå till nästa år. Ja. Vad har du för tips till andra som skulle vilja ha en köksträdgård och bor ungefär på de här breddgraderna? Men kanske tänker att nej, det är för kallt, det går inte. Ja, man måste vara rädd för att pröva. För något vill växa uansett. Ja. Och prövar man en sort som inte går, så okej, pröva på nytt igen. Eller pröva en annan sort. Ja, bara kom igång. Det tror jag är det viktigaste, att man inte var rädd för att pröva. Mm. Vad är det som är roligast med odla? Oh, det att gå ut när man ska spisa middag. Okej, okay, vad kan jag gå ut och hämta idag? Gulrota eller salat. Det är något av det bästa. Och det smakar så gott. Det som man går ut och hämtar själv. Man har brukt massa tid på det. Och lagt mycket jobb i den dyrkningen. Så är det bara så gott att gå och hämta. After my lecture, Trine and her friends were excited to see if maybe they could extend the seasons in some ways to get more to harvest in a greenhouse, for example. I am very curious about that too, of course. If you want to read my guide on how to grow vegetables in cold climate, there's a link for you in the description. Thank you for watching.